Four, celebrating heavy metal at its best with the best fans right here. And here's some stuff from Kill 'Em All. We'll be right back.
That's my friend and your friend, Mr. Lars. We'll be right back.
still. No one leads and no one will. Moon is full, never seem to change. Able mentally deranged. Dream the same thing every night. See our freedom in my sight. No locked doors or windows barred. Things to make my brain seem scarred. My friend, you will say, dream is my reality. Keep me locked up in this cage. Can't you see it's why my brain says rage? Sanitarium. Leave me be. Sing it. Just leave me alone. Brings violent lands. Keep him tied, it makes him well. He's getting better, can't you tell? No more can the people say, listen, damn it, we will win. They see it right, they see it well, but they think this saves us from our head. Sanitarium. Yeah. Hey, just leave me alone.
too loud. All right? We have to turn up now because of you. All right. And that's fine. We'll play louder. We're good at that. All right. Still feeling good? All right. I think you'll feel better after this song.
Most excellent singing. Excellent, so keep it up. We do have a battle going on between you and the PA, but I think the Metallica family is stronger. Fortune fed, Nero fed, gone insane, but the memory remains. Heavy rains on fingers bleed, double scarred in eyes of rain. See the nowhere crowd by the nowhere cheese of honor. That twisted lines that grow, I'd swallow mansion's soul. Dim the light of an already faded prima donna. Old cigarettes, up to lips that time forgets. You see the Hollywood sunset behind your back. Can the band play on? Just listen to play my song. Ash to ash, dust to dust, fade to black. Fortune fed, mirror fed, gone insane. Insane! Fortune fed, God and say
from the wreckage one more time. Horrific memory, twist the mind. Dark running, cold and hard to turn. Path of destruction, feel it burn. Still alive, immolation. Still alive, infamy. Hallucination, heresies. Do you run, what's to come, what's to be?
Four and be bringing it to you. We want to say thank you to Anthrax. Thank you to Megadeth. Thank you to Slayer. And thank you to the Metallica fans so we can do this. This one is dedicated to all metal fans everywhere, backstage and especially here. We'll be right back.
see. Can't tell if this is true or a dream. Deep down inside I feel the scream. This terrible silence stops me. Now that the war is through with me, I'm picking up, I cannot see. That there's not much left to be. Nothing is real but pain now. My breath is I wish for death. Oh, praise God, wake me. Back in the room, it's much too real. It comes life that I must feel. That sticks in me, just like a one-time novelty. Tied to machines that beat me, cut this shit out from me. Hold my breath as I whisper down. Oh, praise God, bring me.
Darren, a lead guitar, Mr. Kirk, the Ripper Hammett. Spirit, I can't stand this hell I feel. Emptiness.
this is feeling me to the point of agony. Growing darkness ticking on. Yeah, I was me, but now you're gone. We'll be right back.
Ja, Metallica Loves You. Vad säger man om det? Fresh Metallens Christer Ulfbåge, Linnea Olsson som sitter här vid min sida på Ullevi i Göteborg. Den här fantastiska kvällen måste jag säga. Ja, om jag är Ulfbåge då måste ju du vara Patrik Ekvall. Det är jag alldeles säker. Det har varit hur bra som helst. Alltså vilken jävla setlist om man får säga det. Ja. De har ju liksom vänt upp och ner på allting och de spelade till exempel inte ens Saxon introt. De började med ACDC. Och de har bara matat på från början till slut. Hur bra som helst. Mm. Många favoritlåtar. De börjar med Hit the Lights. Mm. Spelar Seek and Destroy i mitten. Eller inte ens i mitten, som fjärde låt. Och så fick vi Ride the Lightning. Ja, som inte var med igår. Den var inte med igår. Det var någon annan liten någon grej som inte var likadan förutom det som jag inte kommer på nu. Men alltså, det är ju mäktigt. Iron Maiden spelade här för två kvällar sedan. Det var inte ens i närheten den stämningen, om vi ska vara helt ärliga. Alltså, det är ganska mäktigt när man tittar ut här på Ullevi. Och det är nu som de alltså kommer att göra ett extra nummer tillsammans med resten av banden. Just det, de har ju, och enligt traditionen fram tills igår så spelade de den brittiska gruppen Diamond Heads Am I Evil, en av deras paradlåtar som de i och för sig är lite själva ganska trötta på. Men igår så var det en helt annan låt. Igår spelade de Helpless, så vi får ju se vad det blir här. Och här går alltså resten av banden på också. De enda som inte har varit med alla gånger är Slayer. Vet du varför? Men jag kan väl gissa. Jag tror att de kanske tycker att det är lite töntigt. Kerry King har sagt att han fick förfrågan. Han ville gärna göra det. Han visste att Tom Araya inte skulle göra det. Han visste att Jeff inte skulle göra det. Men han skulle kunna tänka sig att göra det. Men då hade han inte tid. Nu händer saker. Yeah. You're right. So, since the big four are all here, we thought we would all play together for you, okay? And you might know that for us, Metallica is 30 years this year. 30 years of existence. Unbelievable, thanks to you. And these other bands are not far behind, very close. So we feel that it's amazing that all four bands still playing, still strong, still healthy, and still wanting to play heavy music. It's beautiful. And we're all together and we'll come out and play a song for you, all right? So who's here? What? Where is everybody? All right, come on out here. Quit hiding. We know you're shy. All right. An extra bonus is here. All right. So I'll speak for everyone as I can. We want to say thank you to you from Anthrax, Megadeth, Slayer, and Metallica. Thank you for supporting the Big Four. We'll be right back.
Nice. Hard to follow that. But we will. You still having fun? Good. Very good. What? I'm using it. Later. Stay there. Don't go anywhere. Okay. All right. We're going to play a slightly fast song. We'll be right back.
Thank you, good night. Thank you, good night. Sound. All right, you need one more, right? Yeah! So do we. So we want to turn on the house lights if that's possible, because this is what happens at the end of the Metallica show. We want to see the sweat. We want to see. We want to see the voices struggling to talk. We want to see people just destroyed. But we want to see the smiles. Can we turn on the house lights, please? Thank you, Got the Bird, the Metallica family. So one more song for you, and we hope you have a voice, because we need you singing on this one, okay? And you're gonna help us count it in, all right? One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, three, four. Got the Bird!
does it feel to be alive, säger James Hetfield. Ja, Mogen Crashens metallmaraton är över. Man sitter här och är lite tagen, måste jag säga. Ja, det är väl en kombination av kaoset som vi har varit med om idag, värmen och de här fantastiska konserterna. Man är lite halvt röd. Ja. Det känns som att oavsett vad man har säga om den här banden, vad de pysslar med nu jämfört med då, ja, allt det här som ingår i ett bands historia, så står de ändå här. Mm. Och har liksom lagt det där skiten åt sidan. Mm. De skruvar upp ljudet, de gjorde det lite snabbare, men det är ju samma utveckling som allt annat. Ja, och alltså Metallica nu senast undanröjde ju allt tvivel om att det skulle vara någon slags, alltså att det här är ett gäng gamla gubbar som står på scen. Sjukt bra, verkligen jättebra. Mm. Alltså, Neil Flames trummis Insulter of Jesus Christ är inte på plats för att han inte ställer upp på Megadeths kristendom. Jag tror att till och med han kanske skulle gå med på att Megadeth är på rätt sida om den gula geten, som man säger. Bra spelningar tycker jag även med Slayer och med Anthrax överraskade jättemycket. Ja, verkligen. Ja. Jag tycker vi vill tillägna den här sändningen till ett av Sveriges bästa thrashband. Ja, vi ska bara titta vad som händer här. Det är ju inte bara Slayer som tycker att Göteborg och Sverige är något speciellt på hårdrockskartan. Vi ser här med James Hetfield, han tar ett ärevarv med den blågule. Vi fick ju några extra låtar som sagt, som inte var med i Tyskland igår. Så... ja, han är glad. Ja, men i alla fall, jag tycker det är, vi vill i alla fall tillägna den här sändningen till minnet av en Göteborgskvartett med namnet Ice Age, som var faktiskt en av de få som höll på med den här stilen då det begav sig på 80-talet. Mm. De var väl kanske framförallt influerade av Megadeth och Metallica. Mm. Men jag som inte var med på den tiden, sörjer ju att de aldrig faktiskt gjorde en ordentlig förlängare. Mm. Nej, det kom bara några tejper. Men hör ni det här, Ice Age där ute? Vi gillar det. This one's for you. Och vi säger tack så jättemycket härifrån Ullevi i Göteborg. Tack till alla gäster. Tack till alla gäster och tack till dig, Linnea Olsson. Tack, Patrik. Tack, Christer Ulf Båge. så hoppas jag att vi ses igen. Detsamma. Ska vi gå ner till Carrie fucking Kings loge nu? Det gör vi.